Jag trodde nog inte att jag skulle våga åka elsparkcykel. I forskningsprogrammet Mistra Sams har vi velat undersöka förutsättningarna att ställa om till ett mer hållbart vardagsresande i städers ytterområden för att minska bilresande. Det känns som att vårt projekt har hjälpt till att de som bor här känner att de kan göra någonting.